och välkomna till denna seminarieserie som vi valt att kalla för Jämställt kulturarv, demokratin 100 år. Jag heter Ola Jensen och arbetar här på Riksantikvarieämbetet. Och bakgrunden till denna seminarieserie är att det i år är exakt 100 år sedan som det första allmänna och därmed också det första demokratiska valet hölls här i Sverige. Och för att uppmärksamma detta så har regeringen bland annat bett vår myndighet att arrangera olika aktiviteter för att öka medvetenheten och kunskapen om demokratins förutsättningar. Och som ett led i detta så har myndigheten arrangerat seminarier och olika typer av utställningar. Och ett exempel i denna utställning, Arkeologi, kulturvård och kvinnor rösträtt, som är producerade redan 2019, vilket då var 100 år sedan som rösträttsreformen klubbades igenom. Och med utställningen så ville vi visa på hur demokratiseringsprocessen under 1900-talet möjliggjorde för kvinnor att utbilda sig och att arbeta inom kulturvårdande yrken som arkeologi och byggnadsvård. Och i Riksantikvarieämbetets arkiv så har vi ett rikligt material som speglar denna historia. Men också hur själva rösträttsreformen gick till då flera av de kvinnor som finns representerade i arkivet själva var aktiva i kampen om jämlikhet och allmän rösträtt. Bland dem Sveriges första kvinnliga doktor i arkeologi, Hanna Ryd, och Agda Montelius, vars make var den kända arkeologen Oscar Montelius. En annan digital utställning från i år heter Demokratiska byggnader. Och där lyfter vi då olika typer av byggnader som över tid har blivit uppförda för att främja demokratin. Och bland dessa byggnader så räknas bland annat Folkets hus, medborgarhus, stads- och kommunhus och stadsbibliotek. Det sista exemplet, ja, det är denna utställning som ligger till grund för seminarieserien och där vi valt ett bredare perspektiv. Demokrati innebär ju som bekant jämlikhet, delaktighet och respekt för alla människors lika värde. Och kopplat till kulturarvet så innebär ju det att alla som vill ska kunna känna sig representerade och kunna ta del av det kulturarv som bevaras idag och för framtiden. Om andra ord så hänger demokrati och kulturarv intimt ihop. Och ett av kulturvårdens allra viktigaste uppdrag är att se till att de demokratiska mål som samhället har satt upp ska uppnås. Men så har man inte alltid sett på det. Och vad som är viktigt att komma ihåg är att trots att valet 1921 var allmänt så var det många individer och samhällsgrupper som inte fick rösta. Och som heller inte blev representerade i kulturarv som hålls ut för att bevaras. Främst var det personer som blivit straffade, som var omyndigförklarade på grund av funktionsvariationer och som saknade medborgarskap och fast adress som blev exkluderade. Och det sena innebär att många som tillhörde nationella minoritetsgrupper som samer och romer inte fick rösta i allmänna val. Men tiderna har tack och lov förändrats och i utställningen visar vi på hur man med nya kulturpolitiska mål, lagar och internationella överenskommelser över tid har strävat efter att öka mångfalden och människors delaktighet och tillgänglighet till kulturarvet. I utställningen så ställer vi oss också frågan hur man kan identifiera och utmana ett odemokratiskt bruk av kulturer. Eftersom kulturer är så intimt kopplat till identitet och representation så används inte sällan för att inkludera och därmed också exkludera samhällsgrupper. Och som exempel lyfter vi rasbiologin som länge så som en normalvetenskap. Och hur nazismen under andra världskriget använde arkeologiska fynd för att legitimera erövringar av andra länder och i sitt förtryck av människor. Och eftersom många på den tiden ansåg att Sverige hade ingått ett stort germanskt område med ariskt ursprung kom tyska arkeologer till Sverige för att dokumentera bland annat hällristningar i Bohuslän som de då tolkade vid den här tiden som urgermanska spår. Och i vårt arkiv, ja, det förvaras bland annat brev som vittnar om hur katastrofala följderna kan bli om vi låter odemokratiska krafter få utrymme istället för att omgående förpassas till historiens sophög. Och tack och lov så har vi med tiden blivit bättre på att avslöja och motarbeta antidemokratiska krafter. Men så har det inte alltid varit. Och att uppmärksamma detta och att det fortfarande finns en hel del att göra för att stärka demokratin i vårt samhälle
så lyfter vi utställningen och under denna seminarieserie flera viktiga teman. Så som hur vi kan arbeta för att inkludera olika samhällsgrupper som barn och unga och nationella minoriteter. Hur vi kan göra kulturarvet tillgängligt för alla oavsett funktionsvariationer. Och vad som har hänt med jämställdheten inom arkeologin sedan MeToo-rörelsen. Och som framgår av schemat så består denna serie av 5 stycken webbaserade delar. Och utöver medarbetare från Riksantikvarieämbetet så deltar även representanter från flera av våra myndigheter, från våra museer och forskare från olika universitet runt om i landet. Och under vårt sista seminarium så kommer riksantikvarie Joakim Malmström att samtala med inbjudna gäster om vilka utmaningar och möjligheter vi ser i vårt gemensamma arbete med att stärka kulturarvets demokratiska förankring. Och därmed har vi kommit fram till dagens tema som handlar om representation. Det vill säga hur och vilken mån olika samhällsgrupper blir representerade i kulturarv vi väljer att bevara. Och först ut är docent och lektor vid Umeå universitet, Rickard Pettersson, som belyser denna fråga utifrån ett musei- och utställningsperspektiv. Därefter kom ett kort reportage från och av arkeologen Roger Nyqvist från Bohusläns museum. Så kommer att berätta om ett tidigt och mycket lyckat exempel på hur man med integrerings- och delaktighetsmetoder kan arbeta på ett inkluderande vis. Men först ut, Rickard, så är man därmed lämnar över ordet till. Varsågod, Rickard. Ja, men tack Ola, och tack för att jag blev inbjuden till att prata om det här spännande temat om kulturarv och demokrati, eller kulturarv och representation som jag har valt att benämna det hela. Och innan jag sätter igång presentationen kan jag väl nämna det då, att jag kommer att försöka behandla det här väldigt stora och amorfa ämnet så att säga utifrån 3 nedslag i Statens historiska museum. Jag kommer att titta på utställningsrepresentation över tid och också koppla det till seendepraktiker helt enkelt. Som hänger samman med dels tidsanda men också forskningsläge i inte minst då arkeologi och så vidare. Och hur man helt enkelt har tolkat kulturhistoria med hjälp av föremål och med hjälp av utställningar. Det är väl inte kanske alla som känner till det eller reflekterar över saken att Statens historiska museum det höll till på Nationalmuseum inledningsvis. Huserades helt enkelt i bottenplanet där. Men jag ska ju då kommentera just Historiska museet och jag ska visa lite då från utställningarna i det gamla museet och utställningarna sen i det här nyare museet som nu är på Östermalm. Men det här är då en översiktsplan över bottendelen här på Nationalmuseum som var Statens historiska museum, SHM, är då Statens historiska museum. Och tanken var då att man som besökare skulle komma in här och ja, naturligtvis kunde man ju ta höger till myntkabinettet. Det var ju en klassisk genre i museerna att forska på mynt och man visade ju upp sånt. Men annars skulle man följa den här planen man hade tänkt så att säga som besökare så skulle man ju då ta ett vänster där och börja med stenålder. Och sen ska man följa en slags kulturevolutionär promenad genom från det förflutna, från det förhistoriska fram till nyare tid faktiskt och medeltid. Va? Så den fördelningen och den ordningen den har ju kvarstått fram till nutid. Va? Men jag kommer att kommentera och uppehålla mig främst kring det här med stenbrons och järnålder, alltså 3-periodsystemet och hur det representeras helt enkelt och vad man visar upp. Men här har vi då stenålderssalen som man startar med som besökare här då. Och här ser vi då skåp som innehåller långa rader av föremål, artefakter. Här är det då stenföremål
i långa rader, och de är så kallat typologiskt organiserade utifrån typer, va? Och som man ser här också så är det då skåpen är topografiskt indelade utifrån landskap. Och det här hänger samman med den kultursyn man hade, att landskapen företräddes av olika kulturella, ja, folktyper får man nog säga. Alltså, det fanns en uppfattning om att människor i Småland, de var nog ändå lite annorlunda än människor uppe i norra Norrland, så att säga. Och det var i princip olika folktyper, och det hade då att göra med en bild av att det svenska folket som här då ska representeras hade helt enkelt vuxit fram allt sedan faktiskt stenåldern. Så det fanns en väldigt lång succession, hade man en bild av det kulturella. Och ett stort stridstema som hade pågått väldigt länge inom arkeologin, det var ju den här övergripande frågan: vilka var först, vem var landets första inbyggare, om man så säger. Det hade funnits spekulationer eller teorier utav fornforskare som Sven Nilsson och andra på 1800-talet som hade föreslagit samerna helt enkelt som de första inbyggarna. Men det här hade mer eller mindre skapats ut utav tidens stora arkeologer, och de var världsberömda. Oscar Montelius, Hans Hildebrand, även paradnumren så att säga. Oscar Montelius hade då gjort karriär på just den här typologin, och han menade att han skapade helt enkelt ut den här teorin om att samerna var först. Han menade att istället var det germanerna som var först, den germanska rasen. Så i det här har vi en kodning, va? Så vi har ju en seendepraktik som är oerhört abstrakt och naturligtvis väldigt svår för en icke-initierad att se och förstå, va? Som helt enkelt innebär det att föremål var kulturbärare. Själva frasen här, föremål som kulturbärare, den sägs då ha myntats faktiskt utav Hans Hildebrand på 1880-talet, va? Och det är då en tanke som bygger på att man ska kunna iaktta då fornfynd som har grävts upp, så att säga, och genom formen kunna tidsbestämma dem och också kunna placera dem till vilken kulturgrupp de tillhörde. Vi kan gå lite vidare här då till det här är då bronsåldersdelen. Då har man ju kommit in där på kortändan, så att säga, och ska gå vidare. Och där var det ju ingen tvekan om att det var just det här germanerna, eller till och med någon nordisk ras som det framställdes också i vissa sammanhang. Det var de som var kulturbärarna ända från stenåldern fram till idag, va? Och i konsekvens av det så hade man väldigt svårt egentligen för att hantera andra grupper, så kallade minoriteter. Va? Var skulle man placera in samer och romer och så vidare? Jag noterade när jag kikade på en av de här guiderna från 1929 att då finns samerna med, men de är representerade i medeltiden. På vilket sätt är oklart också, om det var bara en skärmutställning eller på något vis en liten skärm någonstans. Men det intressanta är som sagt var man placerar samerna då i medeltiden, och det hänger samman med att man såg det på det sättet att samerna hade invandrat österifrån från Sibirien trakterna och tillhörde den finsk-ugriska stammen. Och den var inte alls lika uråldrig som den här germanska, utan samerna hade helt enkelt kommit in någonstans där kring medeltiden, lite väldigt diffust och väldigt oklart, så att säga. Ja, ytterligare en bild, och här studsar man väl till lite grann och undrar vad är nu detta då? Det här är ju då en skallmonter helt enkelt, utav en kraniemonter
som ställdes in i arkeologi eller i stenålders delen 1927 och hängde kvar väldigt länge. Jag ska strax kommentera det. Så att den här bilden är ju som ni ser från 1960 och det är det nya historiska museet. Vad det representerar det här, det är ju då tidiga 1900-talets fysisk antropologiska forskning där man då försökte kartlägga helt enkelt mänskliga raser, va? Och man hade en bild av särskilt det här norröna nordiska området hade då dominerats av främst två olika rastyper. Den ena rastypen var långskallig och den andra kortskallig, och det här visar man ju då tydligt genom att man valt ut helt enkelt kranier som passar den här bilden. Carl Magnus Fürst uppförde den här montern, och han var läkare och antropolog. Han var kollega med Gustav Retzius, som var en annan storhet i tiden när det gällde fysisk antropologi, och de hade tillsammans legat bakom till exempel den här väldigt stora undersökningen av svenska värnpliktiga i viss sekelskifte 1900, där man hade mätt över 44 000 kranier då på levande värnpliktiga, så att säga. Och vad man helt enkelt var ute efter i den undersökningen, det var ju då att kartlägga svenskarnas rastillhörighet, och man hade ju väldigt tydligt fokus på att gärna hitta den här kopplingen till långskallighet, va? För här har vi då en seendepraktik där kultur också kan speglas i någon form av biologi, va? Tanken var och bilden var att den här långskalliga huvudformen, det var den som var den germanska typen, va? Och den här kortskalliga, det var den finsk-ugriska. Och till det hade man då kopplat också föreställningar om högre och lägre kulturskick, om man så säger. Där då den här germanska långskalliga företrädde då helt enkelt mer avancerad kulturform än den kortskalliga. Och sådana som Oscar Montelius hade då skrivit artiklar vid slutet av 1800-talet och in på 1900-talet om när kom svenskarna med kulturen till Finland. Alltså det var väldigt explicit och krasst, så att säga. Tanken var på något vis att de här finsk-ugriska folken, de var i princip oförmögna att utveckla mer avancerade kulturformer, utan det måste de ha som hjälp, så att säga, utav den här mer avancerade långskalliga, va? Och ja, det här är ju med all rätta utskåpat och pestförklarat, får man väl säga, idag som fullständigt galimatias, va? Men det är intressant det är att man fick göra det här, att ställa upp den här montern 1927, att Carl Magnus Fürst fick göra det. Det finns ju en förklaring i samtiden, att det här var fortfarande gångbar forskning och gångbar vetenskap. Vi har Rasbiologiska institutet i Uppsala med Herman Lundborg i spetsen och så vidare, som hade bildats 1920, så det här är inte så långt efteråt, va? Och dessutom så kallade anatomiska samlingar fanns lite här och var runt om i landet, inte bara på Historiska museet. Så det må väl vara, så att säga, det kan man ju förstå, att det var knappast så särskilt kontroversiellt i samtiden. Men att det hänger kvar då ända fram till, här i bilden från 1960, och faktiskt montern fanns kvar till tidigt 1970-tal, va? Innan den plockas bort då från det nya Historiska museet. Och det kan man ju fundera på helt enkelt. Och kikar man lite grann på arkeologiska artiklar och så vidare från 50, 60, 70 och faktiskt in på 80-talet, så hänvisas det tämligen oproblematiskt till arkeologiska raser, så att säga, förhistoriska raser, och att man då stöttar sig helt enkelt på osteologiskt, som det heter, alltså benmaterial, för att kunna dra slutsatser, så att säga, om vilket folk, så att säga, vilken stam eller vad man nu använder som metafor då. Det skulle då
kunna tänkas koppla till det här. Jag rusar framåt till det nya Statens historiska museum då, som fanns på, ja, som är på den nuvarande platsen helt enkelt, på Narvavägen, Östermalm. Och det här historiska museet då, som han hade flyttat över då, det tar ju naturligtvis en väldigt lång tid och ett väldigt stort företag. Men det startar upp då helt enkelt för offentligheten 1943 med den här initiala utställningen 10 000 år i Sverige. Och här har jag då bara en bild från bronsålderssalen för att bara ge en fingervisning om att det, ja, som ni ser så ser det ju ändå rätt så radikalt annorlunda ut gentemot tidigare. Vi har ju den här så kallade skyltfönstertekniken eller skyltfönsterdisplayen, va? Där föremålen, ja, man har rensat bort en hel del föremål. Det är inte längre de här långa serierna utav typer, va? Utan här framställs föremål också som estetiska objekt, får man väl konstatera. Vad som är särskilt intressant här, det är ju då att här dyker trots allt människan upp, va? Att man försöker skildra den förhistoriska människan. Låt vara oerhört stiliserat här genom någon slags träfigurer som har sågats ut. Men ändå, genom att man gör det och klär på de här figurerna, så ger det ett helt annat intryck. Alltså du byter kontext från vetenskapliga specimen till att man faktiskt visar då som den här mannen som bär en holkyxa med träskaft, att ja, det här var ju redskap, så att säga. Så det är ett annat utställningsspråk, får man väl säga, som var ganska radikalt nytt i den tiden. Och här har jag hämtat från dagspress ett omdöme om detta 10 000 år i Sverige, som säger det då att denna ursamhörighet mellan folk och land, denna obrutna kontinuitet av årtusendets nationella oavhängighet är en faktor som utgör nyckeln till svenskarnas kynne. Så det här kan man väl säga är då ett väldigt tydligt exempel på kulturnationalism. Vi hoppar raskt fram till nutid faktiskt nu då, från det här. History Unfolds var en ny utställning från 2016-17 som inleddes som en, ja, det var faktiskt konstutställning. Alltså, konstnärer fick kommentera och göra, ja, göra sina saker på Historiska museet, sina kommentarer kring just det här med historisk representation. Va? Och det är ju då en metareflektion. Här har vi då en ny form av seendepraktik som bygger på den här kommenterande metareflektionen, historiebruk så att säga. Där man helt enkelt börjar nu att uppmärksamma, alltså hur representeras olika kulturformer och hur representerar människan i det förflutna så att säga. Och jag tar bara en bild därifrån från History Unfolds. För här ser vi de här trämannekängerna igen då. Men här ställs de då ut i en annan kontext helt enkelt. Där de då, ja, med tillhörande skyltar kommenterar man helt enkelt det här då. Att det här är ju då ett, kan man ju se i alla fall som ett exempel på heteronormativt parbildning. Vithetsstudier finns det ju idag också. Det är ju fält som är på gång i forskningen och det börjar också få genomslag i museivärlden och i representationerna. Jag tog en annan bild också från nuvarande historiska forntider 2, va? Där man också gör såna här metakommentarer helt enkelt. Att, ja, men vad innebär det här med föremål som kulturbärare? Vi har då stridsyxekultur och gropkeramikerkultur och annat, va? Jag tycker att det är fyndigt gjort så att säga, att visa det här med stiliserade
profiler här utav människor. Alltså kan vi, vad kan vi egentligen säga med såna hänvisningar så att säga? Vad är det vi gör anspråk på? Ja, och så tänkte jag kommentera lite grann då. Finns det strategier att kringgå såna här saker som essentialism, alltså essentiella kulturformer och liknande, va? Jag tror inte att det finns några generallösningar som kommer att fixa allting. På det sättet är det ju inte. Men jag tror att det är väldigt viktigt att vara medveten om och reflektera kring såna här saker. Jag tror att det är viktigt att kunna se med den dubbla blicken på de här storheterna som vi hänvisar till. Identitet, kultur, etnicitet och tradition och så vidare och så vidare, va? Att dels är det här reellt, va? Alltså det här finns i den meningen att vi hänvisar ju till det och det har betydelse. Det har stark både politisk och emotionell betydelse i vårt samhälle, va? Men vi måste också kunna se att det här är kulturellt och socialt konstruerat i den meningen att det är ständigt dynamiskt föränderligt, så att säga, hur vi ser på de här storheterna och hur vi tolkar det. Med det vill jag också påpeka det att kulturarv är ett verb, alltså det är någonting som görs kontinuerligt. Kulturarv kan relatera till föremål, kulturarv kan relatera till miljöer, men det är inte föremålen. Kulturarvet är inte föremålen, kulturarvet är inte miljöer. Det är en stor skillnad däremellan, va? Utan vi relaterar till det. Vi använder föremål och vi inspireras av föremål och vi lär oss väldigt mycket genom föremålen och genom miljöerna och genom att studera det. Men vi gör kulturarvet tillsammans helt enkelt och det hänger väldigt intimt samman med tidsanda och hur vi ser på saker och ting. Så det här är ett ständigt kulturarvande, ett moving target så att säga. Jag tycker ju man kan vinna mycket med att utmana sådana här standardberättelser som till exempel Historiska museet särskilt tidigare hade kring hur svensk kultur hade vuxit fram och vad som räknas och inte räknas och så vidare. Var finns till exempel finländsk kultur i det här? Vi vet ju att Finland tillhörde Sverige från riksbildningen i princip i mitten av 1200-talet fram till 1809. En väldigt, väldigt lång tid som helt enkelt bara skärs bort. Och nu är det två separata kultursfärer, va? Och här i början då av Historiska museets tillblivelse så var det ju till och med representerat då genom två olika rashänvisningar. Det här finsk-ugriska kontra det germanska, va? Det tycker jag man kan mycket väl eller bör problematisera och kommentera, va? Jag tycker också att man kan vinna en hel del med nyttig humor och överraska och utmana och provocera så att säga. Och det här hämtade jag från Historiska museets nuvarande hemsida. Och jag tycker det var väldigt fyndigt, väldigt bra. Alltså, bara den här historien baserat på verkliga händelser. Det får en att haja till, va, och dra lite grann på smilbanden också. Sen finns det ju då andra som har velat slå ett slag för det här med tingens pluralistiska sammanhang, va? Att det kan vara en väg att mjuka upp sådana här essentialistiska hänvisningar, va? Och då har jag tagit exempel här då från Nefertiti-bysten, va? Hur ska vi tolka den så att säga? Ja, alltså den har ju naturligtvis en mängd olika betydelser som är oerhört tidsbundna, va? Alltså på ett plan så är ju den här Nefertiti-bysten 3300 år gammal cirka och här stammar då från förhistorisk egyptiskt sammanhang. Men den upptäcktes, grävdes fram utav tyska arkeologer i början av 1900-talet och i dåvarande anda så att säga så togs den in till det tyska
tyska museerna helt enkelt i koloniala andan här då. Och har sedan dess funnits då. Nu finns det på Neues Museum då i Berlin. Och den här bysten har ju då fått enormt fokus, va, och enormt symboliskt, enormt symboliskt betydelse, va. Och vad de menar, de här forskarna som jag har radat upp här då, är ju då att i många fall är det faktiskt fel att sätta fokuset på tillverkningsögonblicket, om man så säger. Artefakter, föremål kan ha mängder av, eller byta betydelser så att säga över tid. Och de här nya betydelserna är ju då i sammanhanget kanske ännu mer viktiga, ännu mer väsentliga än det ursprungliga meningen, det ursprungliga syftet med det hela. Va? Och åtminstone när det gäller sådana praktexemplar som Nefertiti-bysten här, så är det väl ganska uppenbart att stor del av betydelsekontexten tillhör ju våran samtid och vårt moderna samhälle. Ett annat sätt att mjuka upp och ställa sådana här essentialism på huvudet lite grann, det kan vara att sätta skärpedjur på platsen istället, va? Och kika på, ja, men vilka har funnits på en plats över tid, va? Och där har ju, ja, jag la in det här då från historikern Lars Elenius, som har skrivit om möten mellan olika folk i världsarvet Gammelstad. Så det här är en bild från Gammelstad kyrkstad utanför Luleå, som är då ett världsarv nu då. Och vad han på ett väldigt bra sätt visar på och belägger, så att säga, genom sin studie, det är ju det att det är helt fel, så att säga, att framställa det här som en helt igenom vit kultursfär, så att säga. Utan här har pågått möten, som sagt, mellan olika folk under väldigt lång tid, va? Och det bör man också helt enkelt visa upp och göra poänger av. Så platsen här kan ju helt enkelt vara en bättre ingång i vissa fall då, än att utgå ifrån olika föremål och, ja, föreställningar om vilka som har bott här, så att säga, vilka som har varit här sedan urminnes tid. Ja, men det var det sista jag. Så tack för mig. Ja, men tack, Rickard. Ett jättespännande och tankeväckande inslag. Naturligtvis så väcker du en lång, lång rad frågor också. Du pratar ju bland annat om det här med kulturarv som verb. Det vill säga att det är någonting som vi gör och därmed också skapar och omförhandlar och förhandlar värden av. Men kan du utveckla lite grann vad du menar med det här med kulturarv som verb? Hur går det till att göra kulturarv? Ja, det är ju egentligen... Ja, det är komplicerat naturligtvis, men att jag säger så, att kulturarv är ett verb, att vi gör det, det är väl lite grann i polemik mot tidigare hållningar när man har kopplat kulturarvet till föremål och till platser och ja, helt enkelt det att föremålet finns där ute. Va? Mm. Jag vill som peka på eller göra en fas på den här relationen som finns mellan oss människor och föremål, platser. Så att jag menar inte det att kulturarv är bara text, bara tanke, om man så säger. Det finns ju som hårdrar åt det hållet, så här, hårdragen konstruktivism, om man så säger. Men åtminstone min hållning är väl en slags en mellanväg mellan realism och konstruktivism, där visserligen, alltså föremålen med alla dess egenskaper eller miljöerna med alla dess egenskaper, de är ju helt nödvändiga naturligtvis, men för att relationen ska uppstå, så att säga, så fordras det helt enkelt mänsklig värdering och några som pekar ut någonting till kulturarv. Va? Mm. Vad är det då som ligger till grund för den värderingen? På något sätt, vi tillskriver ju kulturarv olika, så att säga, idéer och värden då. Hur går det till egentligen, och vem är det som bestämmer värdena egentligen? Ja, det där är ju, det är ju också, alltså det är ju jättespännande. Alltså jag tog ju upp det där med
föremål som kulturbärare. Mm. Till exempel att det är ju en egentligen en väldigt, alltså en våldsam abstraktion att hävda det, att föremål företräder kultur. Va? Det är ju en väldigt speciell seendepraktik som jag försökte göra poäng av. Som bygger naturligtvis i väldigt hög grad på arkeologins framväxt. Och det vet ju du, Ola, som har ägnat en hel del forskning åt det här, att det här tog ju flera decennier att växa fram den vetenskapliga praktiken och den vetenskapliga teorin som det här bygger på. Mm. Att man helt enkelt gör den här översättning från ting till kulturtolkning. Va? Så att den här holkyxan är inte bara en holkyxa, ett redskap, alltså ett föremål, utan det företräder då helt enkelt olika kulturella nivåer eller vad man nu kan benämna det så. Och sen vilka som har makten för det här utpekandet, ja det blir ju i slutändan, om vi nu hänvisar till utställningar så blir det ju de som gör, konstruerar utställningen som får den här präglande makten, kan man väl kalla det nästan. Du lyfter ju en hel del förslag på hur vi ska komma bort från det essentialistiska perspektivet på kulturarv och naturligtvis på museisamlingar och utställningspedagogik. Finns det fler förslag du har där på hur vi ska kunna komma bort om detta då? Alltså det jag försökte visa upp var ju antingen det här fokus på tinget, va? Att man gör föremålsbiografisk poäng. Va? Det är ju en väg. Och där är det ju så att i många fall så har ju många av våra praktföremål som visas upp och så vidare har ju fått större betydelse i vår egen samtid, 1900-talet och 2000-talet, än de hade i ursprungligt tid och när de tillverkades så att säga. Mm. Men sen hade ju det andra exempel på platser. Platsen som arena så att säga. Jag vet ju till exempel att Silvermuseet i Arjeplog, de tillämpar det här med platsen som fokus, om man så säger. Att där försöker man verkligen göra en sån skildring att ja, men på den här platsen Arjeplog och omgivning så har det rört sig väldigt många kulturella grupper helt enkelt över tid och rum. Mm. Och det är det man försöker då skildra genom museet utan att egentligen ge någon särskilt primat till någon. Va? Utan platsen här är dynamisk, om man så säger. Då tackar jag dig för det, Rickard. Ja, och då växlar vi snabbt över till Roger Nyqvist som då ska berätta om utställningen Möt resande folket som finns att beskåda på Bohusläns museum. Och anledningen till att vi valde just denna utställning är att det är ett mycket bra exempel på hur man då med deltagardemokratiska metoder kan arbeta inkluderande för att synliggöra tidigare marginaliserade samhällsgrupper. Men Roger, vad handlar egentligen den här utställningen om och vad har den för bakgrund? Det handlar om resande folket omkring 1900, kan man säga. Där man har byggt upp det hela med en allmän berättelse och en lokal berättelse. För att visa på spännvidden i det liv som fanns i det här området då, som är norra Bohuslän. Och när bestämt då i Snarsmon som ligger på gränsen mellan Sverige och Norge ungefär. Och det kan också orsaka med vad den här platsen att återkomma till under så lång tid. Man kan konstatera att man redan under mitten av 1800-talet etablerar bebyggelse och liknande på den här platsen. Och den överges först 1920. Så det är en ganska lång tidsrum som den återkommer om man använder den. Det finns spår av både odling och bebyggelse på platsen. Okay. Men det som är unikt då är att det här är som utställningen som vi tittar på då, den har sin bakgrund i ett projekt som startade 2003. Som var en vanlig arkeologisk inventering där man påträffade byggnader och en del odlingsspår. Och i samband med detta så etablerade museet samarbete med resande folket och resande romers riksförening. Vilket var så intressant och spännande både lokalen och samarbetet så att man skapade ett projekt där man gjorde fältundersökningar under åren 2004-2007. Vad är det då som gör denna utställning så pass unik?
Att dels är det första gången som en boplats kommer att undersökas tillsammans med deltagare från resande folket. Det vill säga att man har inte gjort den typen av undersökning av en sån typ av lokal, och man har inte gjort det samarbete tidigare. Och dels är det den första utställningen i Sverige som handlar om resande folket specifikt, men det här är första gången som det finns med i en permanent utställning. Och dessutom så ledde det här till att Resande Romers Riksförening, de organiserade en studiecirkel där man sammanfattade alltså både de upplevelser och historier som hade kommit fram under hela arbetets gång i projektet från början till slut. Och den kom då 2008 och heter då Snarsmon, resande begynner vägar möts. Och den är då en summering av alltihopa, och samtidigt så blev det också till viss del startskottet på fortsatta arbeten som man gjorde genom projektet Den skandinaviska resandekartan, som man genomförde tillsammans med norska kulturinstitutionen och norska resande folksorganisationen. Men om man tittar på själva utställningen då, hur har man tänkt sig, hur är den upplagd och vad är det egentligen man får se då som besökare när man tittar på den här utställningen? Ja, utställningen som så nu är delad i två delar. Den ena sidan handlar om själva lokalen Snarsmon, där man visar hur man bodde och hur platsen såg ut. Och man redovisar fynd och så vidare. Så det finns en hel del som typ personliga saker som knappar, tygstycken, skodelar, smyckesdetaljer. Men även sådana saker som tillhör själva byggnationerna, som spikar, fönsterglas och beslag och tegelskärvor. Och sen finns det dessutom då, som är intressanta redskap och verktyg som indikerar både hushållsarbete och hantverk. Och man kan säga att hela alltihopa då speglar ju då bilden och livet på platsen. Mm. Den andra delen däremot, den är mer som man sa då tidigare, en allmän beskrivning där man tar hjälp av föremål och uppgifter för att skapa bilden av hur det var att vara resande folk och tillhöra resande folk. Och hur samhället såg på dem och hur de själva såg på vissa saker inom det liv de levde. Du har ju även varit och besökt den här platsen och tagit lite bilder och filmsnuttar här. Då tänker jag ju så här då, med tanke på att vi under den här seminarieserien då uppmärksammar tillgängligheten till kulturarv och kulturmiljöer. Hur är det egentligen att ta sig till Snarsmon? Man kan säga som så att alltså det börjar ju bra med en bra parkeringsplats vid landsväg och en skylt i landsvägen. Och sen så vandrar man på en bra grusad väg för att sen vandra in, som vika av in på en stig. Som är i och för sig väl upptrampad, men bitvis rätt svårforcerad. Den är lite trängre för vegetationens skull och så vidare. Mm. Men så att man kan säga att den är blandat både positivt och negativt. Den är lättillgänglig men samtidigt svårforcerad. Mm. Men däremot när man kommer till själva platsen så finns det gott om skyltar, 3-4 stycken skyltar som visar på vad man det som man hittade och berättade sig kring vad det var man grävde och hur man tolkade platsen. Så det är ganska bra på flera språk. Mm. Och så finns det en minnestavla också som sattes upp i samma veva. Då man gjorde den här platsen till ett besöksmål inom projektet Ekomuseum Gränsland. Ja, jag tänkte, ni har ju... Bohusläns museum undersökte ju den här platsen. Men vad var det egentligen man hittar utöver de här fynden som visas på utställningen? Vad grävde de fram egentligen? Ja, alltså, platsen var, när man inventerade den så hittade man alltså cirka 10 husgrunder. Och de flesta av dem är av så kallad backstugestyp då, som är egentligen en... Alltså det typ av huskonstruktioner som de fattiga och hedmålslösa i Sverige brukar använda vid den tiden. Alltså de är i princip ingrävda i moränås med 3 sidor täckta av naturen, så att säga, i form av åsen. Då. Och sen är en sida som är då man bygger till och tätar med dörr och liknande. Mm. Och man kan säga att det är ju en... Merparten av de byggnader som finns är på något sätt nedgrävda. Men det finns även byggnader som ligger... på marken, så att säga, mindre lätta typer av konstruktioner som man tror egentligen snarare är röjda tältplatser än huskonstruktioner per se då, med fast hus. Liksom. Mm. Sen finns det ju då även, alltså det finns odlingsytor som jag nämnde tidigare då kanske, att kring det här området. Så man har ju tecken på att man både bott och odlat något lätt på platsen under tiden man var där. Och sen så
Det som är den ena byggnaden som vi ser här, och det är ju från 2007 när man rekonstruerade den väggen väldigt tydligt. Och då hittar man även mer material som var inkilade, som nu har tätat väggarna med textilier och liknande. Så man förstod ju hur man hanterat själva boendet också. Det som är intressant, det finns nästan inga eldstäder i de här husen. Mm. Utan det verkar ha skett att man har lagat mat på ett gemensamt hus. Eller också finns det inga spår av eldstäderna, för de var så att säga mobila, typ järnugnar som stod på stenar liknande. Okej. Okay. Hur gick man då till vägen när man undersökte den här lokalen? Vilka var det som deltog? Alltså, i och med att man hade det här samarbetet så gjorde man ju det även praktiskt, så att säga, att man grävde tillsammans med resande folket. Representanter från de grupperna. Och sen dessutom, vilket var extra viktigt då, var ju att man på det här platsen lyckas få med även då intresserade allmänheten från lokalboende och liknande som medverkade i undersökningarna. Och det gjorde ju att man fick en jättebra dynamik i det, att det blev ju en dialog kring både de berättelser som man själva bar på in i den här grävningen och undersökningen, och ett möte då med de som man hade berättelser om och liknande, och om platsen som sådan. Så det var väldigt spännande. Det går ju då därmed, alltså, man gick ju från att ha arkeologiska källor till att ha muntliga berättelser som gjorde att man kunde väva ihop en bättre förståelse av hur platsen har organiserats och används. Mm. Vad finns det för planer framöver? Ska den fortsätta att vara i sin nuvarande form, eller har de planer på att ändra den? Alltså, man diskuterar ju på museet att göra om hela basutställningen. Däremot så kan man säga att den är ju då påtalat att finnas kvar, därför att den har en så pass viktig del i synlighet av alla medborgare. Platsen Snarsmon har ju blivit en del av lokalhistorien. Det är väldigt viktigt att gå ihåg. Till att få en undanskymd plats så har den blivit en central del till viss del då, om berättelsen om det här landskapsområdet. Jätteintressant. Och därmed tackar jag Roger Nyqvist för denna rapport. Och jag tackar också alla er som har tittat på detta webbseminarium. Ha det så bra. Hej då.